Där står för de maskinerna. Lycka till, säger vi, när ni ger sig ut emot den första. Nu är det dags igen. Nu kommer det bli om än bättre. Som upplägget är nu med tävlingscentra här uppe på berget. Där vi kan ha VM-paddocken precis intill bäckdepån. Så att våran tanke är att man som bäckåkare ska kunna komma hit redan på torsdag när bäckdepån öppnar. Checka in på sin plats i depån. Var här och var en del av VM-cirkusen. Torsdag, fredag, lördag. För att sedan avsluta den här fantastiska semesterveckan med att köra ett motionslopp på VM-proverna i Cementabrottet, över skidstadion och ner i slalombacken. Självklart med en lättare grad av svårighet. Vi vill ju att alla ska kunna åka runt spåret med ett leende på läpparna. Så att det området här uppe, 200 meter till prologen där borta, 300 meter till slalombacken och 100 meter in till hotell Billingehus och campingen. Bättre kan det inte bli. Det finns badplats, fiskedamm, mountainbikespår, allting. Jättefint. Man kan säga att det är okej att köra 6 veckor innan tävlingen. Då tar vi hänsyn till vilka restriktioner som vi eventuellt har att ta hänsyn till tidigast 6 veckor innan tävlingen. Då kan vi skicka in och ansöka om avsteg från de restriktionerna som finns. Så att, ja, midsommar, då vet vi definitivt. Ja, vi ser väl egentligen 2 scenarier, det är med eller utan publik. Vi är övertygade om att vi kommer få köra det här på något sätt. Men för alla tävlande och våra ungdomars skull, folkfesten här sista semesterveckan i juli, så vill vi ju naturligtvis ha hit publiken. Bansträckningen sen SM:et ändras. I stort är upplägget detsamma, men vi har ändrat om vissa delar. Vi har tagit hänsyn till en kritik vi har fått från allmänheten. Vi har försökt få till ett mer spännande spår för åkarna. Men i stort, om vi pratar för Enduro GP, så pratar vi 2 stycken loopar om 30-35 km styck. Den första loopen så startar man där uppe på berget, kör ner på övningsfältet, kör ett enduroprov längst ner på övningsfältet nere vid betongbackarna, tillbaka upp hit, servar. Nästa loop börjar med att man kör provet i slalombacken, kör en lång transport om en 2-3 mil ut över Billingeberget. Avslutar den loopen med krossprov ner i Cementabrottet och sen upp hit. Störst förändring är det väl på bäckspåret, där vi ser att vi har tagit bort en del bitar som inte skulle hålla om det blev fuktigt. Och istället lagt sträckningen på mer hårdgjord yta. Men ändå mycket fina motionsslingor, konstsnöspår här uppe. Fast det är mycket grus i botten, så att det är lätt att återställa. Och naturligtvis det som gör motionsloppet spektakulärt, det är ju ingredienserna. Cementabrottet, konstsnöspår, slalombacken. Bättre kan det inte bli. Det börjar på onsdag kväll med en knattetävling, guldhjälmstävling. Vi vill ju göra något för alla den här veckan. Så att då får knattarna sitt på onsdagen, på torsdag kväll, prolog, GP på fredag, lördag och varvloppet på söndag. Prologen kommer vara precis där man kommer upp för Billingebacken här, mitt emot entrén på hotellet. På den gamla ytan där man hade alpstugan och urkrafttornet här. Så att det är 100 meter att gå dit från depån och parkeringen här. Så att det blir en spektakulär, ganska stora nivåskillnader i terrängen där. Så att det kommer bli överskådligt och spektakulärt. Kommunen har ju sett sin chans här att göra någonting för den här stora ungdomssporten. Vi har ju 500 ungdomar bara i närområdet runt Skövde som håller på med sporten. Och de diskuterar väl som så att Billingens fritidsområde, det är till för alla. Men självklart så ska man ju då göra det på ett sånt sätt så att det faller alla i smaken så bra som möjligt. Därför har vi då tillsammans med dem diskuterat oss fram till en bansträckning som håller bättre, lätt att återställa. Vi vill ju kunna komma tillbaka här uppe. Det erkännande som våra ungdomar får. Det här är ju Skövde kommun som har just satsat massor med miljoner på den här anläggningen här uppe. Det finns ju inte tillstymmelse till MC-spår här uppe. Att få komma hit en hel vecka och hålla på med motorcyklar här uppe. De tycker ju det är ett erkännande för sin sport. Att man från kommun väljer att satsa ganska mycket pengar som man gör från Skövde kommun i det här evenemanget. Annars skulle vi inte kunna genomföra det.
Och ja, vi som gör det för våra ungdomar, vi är ju naturligtvis jätteglada för det. När är det dags att anmäla sig då? Anmälan för Bäck öppnar på tisdag nästa vecka. Och vi tycker ju det är så fantastiskt kul att vi kommit igång med det här nu. Så att fram till den 10 april, då lägger vi en kraftig rabatt på startavgiften. Så passa på att anmäla er nu. Först till kvarn gäller. Välkomna. Hur gick det förra året? Det gick väldigt bra. Jag kunde ju vinna USM där och det gick jättebra. 6 deltävlingar? Jajamän. Hur många segrar? Ja, vad var det? 3 segrar. Eller vänta, 3 eller 4 segrar. Jag kommer inte ihåg riktigt. Innan det sista? Jajamän, det var sista deltävlingen det avgjordes på. Så det var väldigt roligt att kunna vinna. Vad tror du om det här då? Ja, det ska bli kul. Lite roligare att köra här, tror jag. Men ja, se fram emot det. Men du får inte köra damklassen i VM? Nej, jag är för liten. Men nästa år så kommer jag köra. Om bäckspåret så kan man säga att från Snövästlan som står 200 meter bort där, över den här viadukten, höger nere vid nästa Snövästla, ner genom gångtunneln bort till Blåhallen, där kommer spåret vara dubbelriktat. Det innebär att vi kommer att ha 2 meter högt staket i mitten, så att det är omöjligt att komma över på fel sida. Här inne blir det spektakulärt, fantastiskt. Och alla klarar backen sen? Alla, den här backen klarar alla, det hoppas vi. Nej, det kommer vara en sån dragning så att alla ska klara backen. Så är det.